Det är lite ont i örat, jag. Jag backar lite. Vad fucking ficklappar för? Fucking ficklappar! Jävla ficklappar! Vad fan? Vad fan? Ficklappar alltid ner emot. Jag vill inte ha ficklappar. Vad är det då? Där borta. Nah, det är fine. Kolla inte fönstret ovanför. Kolla inte fönstret ovanför oss, ovanför tunneln. Kolla inte fönstret ovanför tunneln. Ovanför tunneln, va? Vi stirrade. Vi stalker, va? Det är klart att vi... Tacka skogen! Inte för det där gällande skogen, det var två träd. De tog ju slut på det. Ja, jag vet. Sluta! Det kommer väl brinna hela trädet. Då är jag inte här. Jag känner inte att det gör sig inte ens. Men jag känner inte dem ännu mer. Va? Jag vet inte ha ficklampor, men det står på den nu, man får hemma upp. Alltid, varenda jävla gång. Åh, oh, shit. Vad har du för öronen? Så hämtar jag inte. Jag kommer bli döv när jag känner. Det kommer att brinna i det här trädet. Men jag skiljer tången i det här trädet. Fyra gånger. Det kommer att bara brinna i det här trädet. Amma. Au. Det gick lite i alla fall. Femte gången. Det är läskigt, Theo. Okej, hej då. Hej då. Åh!